Så varmt välkommen Lasse Svensson som är vald kyrkoledare. Det här blir en riktig sportfråga. Hur känns det? Ja, det är en befogad fråga, för det känns ju stort och man känner sig väldigt överväldigad, och det är nästan lite förvånande att det blir så starka känslor också, för man, som Olle sa, någonstans har man tänkt att det kanske kan bli så här, men när det väl blir och det känns som ett starkt förtroende som visas oss, då slår det an en nerv, så det är klart att det känns, man är väldigt ödmjuk inför uppgiften och det känns stort på väldigt många sätt, många plan. Och Sofia, om du skulle kunna tänka dig att komma runt här istället, så gör vi en liten rockad, för då får vi nämligen en mycket trevligare bakgrund. Jag vet inte om ni har sett det, att vi då dagen till ära har satt upp helt nya roll-ups med er på. Och det känns ju väldigt fint. Men hur känns det för dig? Jag känner mig tagen, tror jag. Och överväldigad. Och det kändes väldigt speciellt att stå där och se alla dessa människor, och redan igår kväll när tältet var nästan fullt, och känner tacksamhet och inspiration. Ja. Bävar man en smula, eller känner man att det här är liksom verkligen stundens allvar, eller kommer jag räcka till för det här? Tänker du så någon gång? Absolut, hur ofta som helst, och den känslan har jag alltid med mig på något sätt, och det är någon slags sårbarhet och sådär som. Så den känslan är på ett sätt inte ny. Jag lever alltid med den. Och vill väldigt mycket vila i det som morgonbönen idag sa. Det här att det är Gud i oss. Och att hitta styrkan där. Och vila i att kraften kommer till oss. Jag tycker det känns, måste jag själv säga, att det känns roligt att vara en del av en kyrka som vågar sig på ett helt nytt slags ledarskap. Och i mycket annat traskar vi i gamla fotspår, kan man säga. Men just i detta tar vi verkligen ut en ny kurs. Berätta någonting om hur ni har pratat er samman om hur ni vill vara tre ledare. Ja, det vi har ju, dels har vi pratat en del liksom inför det här då, men det är alltid så svårt när man vet inte riktigt, blir det allvar eller hur är det? Men sen har ju styrelsen också haft en idé då, hur de har tänkt att vi skulle kunna, i och för sig ganska grovt, men ändå skulle kunna ha lite olika inriktningar och uppdrag och så. Så att nu när det blir lite på allvar, så får man väl återkomma. Nu är det verkligen skarpt läge, så nu får man väl återkomma liksom med förnyad intensitet och verkligen börja nysta i detta. För det är klart att vi ska ju inte gå samtidigt, som du sa i inledningen här när vi kom, att det kan vara svårt att hitta oss samtidigt, och så hoppas jag att det ska vara, för att vi behöver mötas, men vi behöver naturligtvis också dela på oss och inte gå omkring här som en trio, utan vi behöver se till att vi är väldigt operativa i våra tjänster, så det ska vi vara naturligtvis. Och det är klart, då handlar det om att jag blir väl ett tydligt ansikte utåt, så att säga, både utåt mot samhället, massmedia kanske, men också mot församlingar, och ska resa en hel del, men det tror jag vi gör allihopa. Olle kommer väl hålla ihop, vad kommer du hålla ihop egentligen, Olle? Jag tänker ju att prioritera ganska mycket arbete på kansliet i Stockholm. Jag kommer ju att arbeta med ekumeniska frågor. Jag kommer att ha ett visst ansvar för det här med medarbetarfrågor, med rekrytering och uppföljning av pastorer och diakoner i gemensam framtid. Kommer också att besöka församlingar förstås. Vi har ju en... Vi har en särskild uppgift som handlar om att vi vill ha en god relation till exempel Svenska kyrkan, men även övriga samfund i det här landet. Och jag tänker också, så att säga, att jag skulle vilja ge ett bidrag till att gemensam framtid kunde vara en, så att säga, en tydlig röst i det offentliga samtalet. Och där har vi ju, det är lite kul att vi tre har ju haft ett uppdrag att skriva några olika saker, och det har visat sig att det har inte varit
Det har inte varit svårt för oss att skriva ihop oss där en av oss har gjort ett underlag och så har två kompletterat och så har det gått ganska smidigt så att säga, för vi har någon slags gemensam grundhållning. Får jag fråga, hur, det är klart det är en helt hopplös fråga att ställa, men hur väl känner ni varann egentligen? Vad skulle du säga, Sofia? Mycket på intuitiv kunskap och inte minst när det handlar om relationer, att på ett sätt så kan man lära känna en människa väldigt snabbt om det finns en connection eller sådär, en samhörighetskänsla på något sätt, och det tycker jag att jag har känt med er. Sen så har vi faktiskt tampats en del och inte minst jag och Olle, men du och jag jobbade ganska så till och från i alla fall intensivt här under formandet av denna kyrka som vi nu är i. Så att, men jag ser fram emot att lära känna er mer. Har ni grepp om vem som har dåligt morgonhumör och vem som är kvällspigg och sånt? Är det på den nivån också? Alltså jag tror, vi har inte kamperat så mycket ihop ännu på det sättet så, men alltså vissa saker har vi liksom märkt att det är lite skillnad på såklart. Och då vill man ju gärna veta något. Ja just det, men alltså jag pratar ju fort och mycket. Olle, han vill ju gärna i lite sken av att tänka efter och lite mer samlad. Så. Nej, men det tror jag också han gör faktiskt. Så att vi, på det sättet så är vi ju olika hela tiden. Sofia tänker ju ofta, tänker jag när hon får en fråga, det kan du testa nu, men så tänker hon ofta liksom och vänder på den och svarar liksom sådär. Ja, så att man märker att vi är lite olika, tänker lite olika, men det är liksom själva poängen och det är liksom styrkan. Vi är lika på många sätt, men liksom inte på allt riktigt. Sådär, va? Och vi använder skillnaderna som styrkor. Och det är ju egentligen precis det som så här samfundet är byggt på. Själva den idén att vi är liksom inte tre bildarsamfund som ser likadana ut, men vi tar med oss styrkorna och vi använder det som styrkor just och fokuserar på det vi har gemensamt. Idag har jag pratat med en journalist som inte kunde så mycket om det här med kyrksverige på en ganska stor tidning i södra Sverige som sa så här, ja, jag har förstått att ni har valt tre stycken biskopar. Tre stycken biskopar, men och så ville hon veta då varför. Alltså man kan säga att hon hade inte riktigt pejl på historien och undrade liksom, är det för att det ska bli så mycket billigare då för er och att alla de här kyrkorna ska gå ihop, eller vad är själva idén och tanken? Och hon hade otroligt svårt att orientera sig i att här är det tre kyrkor som går ihop, och hela man kan säga okunskapen om vår värld av samfundshistoria och rötter och jag vet 100 års historia och ibland mycket mer, att den är ju väldigt låg och att det är ett ganska knepigt utgångsläge att bilda en ny kyrka i den här tiden. Vad tänker ni om det? Att den stora utmaningen är att vara kyrka och som precis som du säger att i det sekulariserade Sverige, och vad vi nu menar med det och om det är så sekulariserat och så, det kan man ju diskutera, så är det det som är utmaningen, att visa att vi vill vara kyrka för, och en kyrka som gör skillnad och som betyder någonting för människor och för vårt samhälle och för världen, och då hela tiden i relation till också andra kyrkor. Vi sa det här på förmiddagen att när vi nu tar ett sånt tydligt ekumeniskt och gör en ekumenisk manifestation som vi gör på ett sätt, så förpliktar det också till att fortsatt visa stor liksom generositet och öppenhet till andra kyrkor och att vi fortsätter gå tillsammans. Alltså, jag tycker att få saker och ting billigare, det är bara en mycket, mycket, mycket liten del av det här om det än finns med, men det är klart att det nya
det nya kansliet som vi bygger upp nu, det blir ju mindre än de tre gamla kanslierna tillsammans. Vi kommer ju framöver här bara ha en kyrkostyrelse. Och det är, vi kommer att på sikt spara en del pengar på det här, men det är inte därför vi gör det här. Det är en väldigt liten del av kakan. Det hon också frågade, det var ju om det hade med det här med treenigheten att göra, att vi idag har valt tre kyrkoledare. Och ja, men det var ju bara som ett exempel på hur det kan gå till i en journalists järnvindlingar när man försöker förstå vad man väljer och inte väljer. Får man ju säga då att det är ju ganska så positivt att hon kände till treenigheten. Eller hur? Men jag menar, det här ledarskapet var kanske inte i första hand tänkt så, kan man säga. Men ja, bara som en anekdot egentligen. Jag tänker att de flesta som jag har talat med på eftermiddagen inne på Påverkanstorget har jag frågat om hur de kände efter kyrkoledarvalet, för att lämna frågan ganska öppen. Och jag har inte träffat en enda person som inte säger att det här kommer att bli kalasbra. Vi är jättenöjda. Det kan inte bli bättre. Det där är tre fantastiskt bra personer. Och jag tänkte att vi avslutar det här lilla samtalet med att ni får en liten chans att bara respondera på att folket verkar vara väldigt, väldigt glada över valet av er. Det måste kännas rätt bra som start. Ja, det är klart att det kan man ju absolut inte säga någonting annat, men det känns ju jättebra. Det gör det, och det är klart att idag känns det som att det är för oss, och i alla fall för mig, men jag tror för oss alla tre här, alltså, så känns det som, ja, men nu gläds man och man känner sig väldigt, det känns stort och man är ödmjuk inför uppgiften och så vidare. Sen vet vi ju liksom att, som Olle sa, att på måndag går vi igång i de här uppgifterna, och nu gäller det ju att vi ska börja leverera. Nu ska jag leva upp till ett förtroende som har visats egentligen i den här processen, i och med att vi har bildat kyrkan, men också visats oss tre att få det för stora förtroende att leda detta. Så att nu, ja, på något sätt, nu gäller det också att vi levererar, och det är vi väldigt inställda på. För att nu har vi kunnat säga länge att ja, vi inte riktigt är, eller vi har ju det här först, och vi har mycket att tänka på nu, och det är konferens och det är kansliflytt och det är kanslilokaler och det är, som ska byggas upp och ja, vad det nu är för någonting. Men nu är vi där och nu ska vi börja leverera. Men idag njuter vi. Nej, men jag tänker som Lasse också, att idag är väl en dag då man kan unna sig att njuta av livet, och det finns ju ledare som får sitt mandat med strax över 50%. Det räcker med 51% ibland, och vi har ju mycket mera stöd än så, och det känns väldigt bra. Och samtidigt så måste man tänka på det här att vi måste bevisa att det här var rätt också. Vi kan inte bara slå oss till ro och säga det, att det var många som röstade på oss, utan vi väntar hårt arbete. Stora utmaningar. Jag vill säga tack. Vi gör det tillsammans. Det jag vill säga. Tack ska ni ha för att ni tog den här stunden med oss på Gemensam Framtid.